Israelsson med ganska mycket yta här. Ja, han avlossar också. I mål! I mål! Erik Israelsson gör 2-1 för Hammarby. Ett skott som kommer från nästan ingenstans. Och då blev det ett bra byte ändå för Nanne Bergstrand för att sätta in Erik Israelsson fram till 2-1 för Hammarby. Ja, men han hade ju en nick direkt, första touchen. Han har inte haft så många touchar efter det. Skickar iväg det här skottet, ser ut som lite grann på vinst eller förlust. Jag vet inte om det där styr på en djurgårdare. Det ställer i varje fall Höje, som känns ju som att det där borde vara en boll han kan styra åt sidan vilken dag som helst på jobbet. Ett mindre bra, till och med dåligt målvaktsingripande ser ut som från Kenneth Höjes sida. Men det lönar sig att skjuta om vi inte tar den på någon. Nej, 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 det gör det inte. Israelsson hela vägen.